Så där är det söndag den 21 maj. Jag brukar inte köra något lunchklubbande på söndagar, men det blev möjligt idag och då gör vi det. Och det dyker ju som vanligt upp saker och ting att prata om. Och oftast så är det tyvärr ingenting som är speciellt glädjande för oss vanliga medborgare. Och i ditt fall pensionär, jag är en vanlig löntagare. Ja, vi har en artikel här. Den beskriver, det spelar ingen roll, det är fakta alltihopa. Det här just nu är Frihetsnytt om Vattenfall som nu faktiskt ställs till svars för att de manipulerar elpriset. Men då är frågan om det där är verkligen att ställa dem till svars när man tittar lite närmare på det. Ja, vi låter dig inleda här nu, Øystein. Vad säger vi? Ja, precis som du säger, va? Är det verkligen ställa till svars? Va? För att det är tydligen så då att ja, det är en miljöpartist då som har väckt den här frågan då i insynsrådet ja, någonting vad det nu kallas för. Om jag inte blandar ihop det här med äpplen och päron nu. Jag hade ju 100 projekt på gång samtidigt här. Grejen är ju den att de har ju manipulerat, alltså Vattenfall, manipulerat, bluffat vad gäller budgivningen på elbörsen kan man väl kalla för. Men de har inte erbjudit den ström som fanns för att höja priserna. Men då säger de att de har kommit på det här själv och har anmält det till Energimyndigheten då, som är tillsynsmyndighet. Och Finland har ju reagerat på det här också. Det finns även en artikel i Dagens Industri om det här. Och där säger man ju då, där säger då Vattenfall att det var ett budmisstag. Budmisstag. Det är ungefär som jag kör fortkörning. Va? Det var 50 på sträckan när jag körde 170. Och det var ett fortkörningsmisstag. Det hjälper ju inte ett jävla skit för mig va? Som medborgare. Men för myndigheter, men dessutom så säger man då att de Vattenfall vill göra gällande att man såg det här själv och att man anmälde det då till Energimyndigheten. Va? Och därmed tror man att man ska komma lindrigare undan. Där kan bli jävligt dryga böter, upp till 10% av omsättningen. Nu i Vattenfalls fall så rör det sig om 23 miljarder. Då kan råka ut för att böta. Och vem som får betala dem? Ja, det är såklart. I och med att det är ett statligt bolag så är det ju skattebetalarna för mer eller mindre på något ett eller annat sätt. Men det de säger också i en intervju jag tror i Dagens Industri, att vi samarbetar med myndigheterna. Men vad samarbetar, vadå samarbetar myndigheterna? Det är ju tillsynsmyndighet. Alltså jag menar, samarbeta, för mig stavas det korruption. Det stavas kartellbildning och att allt hänger ihop. Så där har man ju kanske bitit sig själv i svansen när man har sagt så. Och jag anser, vi har ju pratat om det här tidigare, jag anser att det här med de höga elkostnaderna, elpriserna i Sverige och även i resten av Europa i och för sig då, som är anslutna till Nordpol, november, december, det är kartellbildning. Det är precis som även bensinpris och Ja, dieselpriset. det andra ordet som kommer fram här är marknadsmanipulation. Ja, precis. Exakt. Och det Precis. är ju vad det är, men du nämnde ordet också fel inom budgivning. Och det är förbaskat märkligt hur det här är organiserat. Det finns ju då en börs kan man säga som heter Acer, som då har en så att säga underavdelning som heter Nordpol. Och det är då sammantaget spotmarknaden för el. Och Just det, där just det. eleffekt då säljs på avrop. Och då är det då ett par bud som Vattenfall lämnade som sägs inte ha återspeglat Vattenfalls verkliga produktionskostnader eller tillgång på effekt. Vattenfall kan ha haft effekt att sälja med avstått i syfte att höja marknadspriset och därmed få bättre betalt för den effekt som de faktiskt de facto levererat. Och det här Men är det är som ja. här ligger bedrägeriet va. Det är en form av bedrägerierna, men det är likadant med vindsnurrorna. Jag ser här, ska veta en sak, idag
så är det minuspris på el. Alltså ja. Med andra ord, du får betalt. Jag vet inte hur det funkar i realiteten. Nej, du får inte betalt. Du får ett avdrag på nästa räkning. Ja, exakt. Ja. Men det idag, på dagtid, även i Sverige, men även i Danmark, man kan gå in på Nordpol och se, va? Mellan klockan 1 och klockan 17 på dagen så är det minus. Det kostar inte en spänn. Mm. Och det är därför vindsnurrorna ibland står stilla på våren, man ser här, va? Då väljer ju många att stänga av dem istället för att producera ström som de inte får betalt för, va? Ja. Och det här är, man kan säga så här, ja, men det här är ju liksom icke planerbar energi. Och en annan del av, så att säga, tidvarvet, va, så är det så att det går åt, de kan sälja dyrt, men det blåser ju inte. De kan inte producera någon ström, va? Nej. Det är skillnaden mellan planerbar energi och icke planerbar energi. Ja, precis. Men man kan ju fråga sig, antingen handlar det om att suga ut så mycket pengar som möjligt utav kleti och pleti, va? Eller också så vill man bara helt enkelt leverera bra, att Vattenfall borde vara ett sådant företag som vill leverera säker, tillförlitlig och billig energi till, ja, folket. Precis. Men nu är det ett affärsdrivande verk. Till, även till industrin. Ja, men alltså att de ska tjäna pengar av staten. Vad ska de ha de pengarna till? De borde gå tillbaka till folket då. Nej, det går ju då till diverse bistånd som man kallar för till Ukraina bland annat, va? 22 miljarder och så vidare, va? Någonstans och ska man hämta hem det här. EU-avgifterna, de dyker upp gång efter annan. Massor av miljarder som ska betalas in extra. Hundratals. Det ser ut. Det hänger ihop så här, systemet. Det är du som medborgare. Det kom fram, förutom det här du nämner om vindkraft och manipulation av priset och det hela, att man har skruvat ner lite grann också på vissa kärnkraftverk. Jag tror det var Forsmark. Ja, just det. Det är vattenfallägda. Man tyckte att nu får vi för dåligt betalt, va? Då skruvar vi ner effekten och så höjs då priset på den här börsen. Ja. Eller kasinot, elkasinot som man för sannolikt uttryckte det så klokt, va? Ja, men vindsnurrorna, det vill titta på en sån här bild, va? Det här, vi går på den igen då, på en sån här relativt stor snurra då. Titta här. Det här är smörjmedel. Det ligger flera tusen liter olika typer av oljor här uppe. Det här är inga små grejer. De här är mekaniska vridbara blad. Och det är därför man väljer att stanna av dem när priset de sliter. De slits, ja, de har ett enormt slitage, va? Och det här kostar enorma pengar. Tänk dig att byta ut en sån här krans här runt omkring. Och då ska det upp två specialister med selar och lyftkranar. Och sen ser man att det läcker ju midjan där. Det är ja, det här är ju smörjpettet, för de ska även vridas den här vägen. Ja, exakt. Ja. Och då, det är inte tätt. Det stänker ut i naturen, va? Och börjar brinna, eller om det rasar ner. Det skedde senast i Ystad för ett par veckor sedan. Det brann upp i sån här skit. Och det händer med ena mellanrum. Det är massor av de här oljorna som dels brinner upp, men sen skapar föroreningar i naturen. För att inte tala om att det visar sig att vingarna är klädda med PFAS, det här giftiga ämnet. Ja, mikroplastämnet, ja, som är så illa för både miljön och naturen att hälften kan vara nog. Förutom att de här vingarna, när de snurrar, är livsfarliga för insekter och fågelliv. Ja, insekter och fåglar. Så var har Miljöpartiet då? Ja, jag vet. Namnet Miljöpartiet. Vad fan håller ni på med för någonting, era jävla kommunister på ren svenska? Ja. Sen du sa ju det här med myndighet undersöker myndighet. Det är lite intressant. Ja, men de håller på andra ryggen. Det är genomkorrupt överallt. Politiker. Så här då, sista punkten här då. Energimyndigheterna är tillsynsmyndighet för Sveriges avreglerande effektbransch, va? Avreglerade pytsan, det är en börs. Och en uppgift som på några sätt delas med systermyndigheten, Energimarknadsinspektionen. Det också. Systermyndighet. Det är patetiskt. Ja, och myndigheterna finansieras också av skattebetalarna. Så att de är dubbelförlorare, de är dubbelbetalare för hela jävla korrupta maskineriet, va, som går ut på att lura dem själva för att hålla de här
som står en nivå över, som de själva anser i alla fall, och styra och diktera för folket vad de ska göra, vad de ska köpa, inte köpa, och sen ta lite mer pengar från er. Alltså, det är klart att om elpriset går upp, då får ju staten mer pengar, för det är energiskatt. Ja, ja, det var moms ovanpå det. Man stora förbrukare, när jag läste senast idag, var en ny serverhall, ett datacenter vad det heter, som ska byggas någonstans, som slukar lika mycket energi. Man pratar om någon sorts grön omställning, men vad fan, det är lika mycket energi som 43 000 villor. Vad fan? Och de, vad betalar de för skatter? Ja, tar Facebook upp i Norrland och även Google som kommer i Horndal. Amazon och allihopa. Ja, ingenting. De betalar en skatt. Alltså, det här är bedrägeriet, det är totalt och komplett. Ja. Det är fruktansvärt. Man kan ta in i bilden också, det kom ju fram här nu att en sån här laddstolpe till din elbil, den förbrukar lika mycket som ett helt villakvarter gör då under en tidsperiod. Ja. Antagligen beräknat på hur mycket du kör och behöver ladda. Ja, det har vi pratat om i andra program, vansinnigt med elbilar, det behöver vi inte ta upp just nu. Och de är alltså tjäna pengar, va? Dels får ju politikerna som är köpta, de får ju behålla sina positioner med sina feta arvoden och räkmackor och sådär. De tjänar pengar, va? Det är globalistföretagen, det är de som producerar de här grejerna, och bankerna. Och de finansiella placeringsinstituten kan man säga, som BlackRock exempelvis. Va? Det är de håvar hem det här stora, va? Det är förfärligt bedrägeriet. Alltså. Ja, det, Anna det... Borg då, som har en månadslön på 1,8 miljoner. VD för Vattenfall, det är alltså 10 gånger mer i lön än statsministern. En statsminister. Ja, hon är i Lissabon just nu och ska väl resa hemåt i privatjet nu, som betalas av Vattenfall. Hon har varit på Bilderbergmöte i Lissabon i 3 dagarna, 3 på lyxhotell. En notan, vem är det då? Skattebetalarna för att betala. Och den notan är inte billig, inte. Det ska man klart för sig. De bor på såna hotell som kostar några tusen dollar om natten. Ja. Vi tror inte att hon betalar för sin måltid heller. Det ska man inte tro. Det är bara företagskortet. Tjump, tjump, det vill säga skattebetalarnas kort. Hon är utsedd. Hon är en duktig nationsförrädare och bedragare. Ja. Och det är de behöver, globalisterna, som utan att blinka kan lura en hel jävla nation på hus och hem genom att bidra till att chockhöja elpriserna, va? Hon är en viktig pusselbit i det spelet. Så. Absolut. Fy fan, vad sa du? Fy fan, vilken jävla häxa. Ja. Det är min uppfattning. Ja. Hon är fantastiskt duktig häxa. All right. Åt makten. Ja, åt makten. Vi säger så, Öystein, jag måste iväg. Jag börjar jobba sen ikväll, men jag måste hinna med något annat innan också. Ja, det är gott. Ja, tack för publiken. Tack att ni tittar. Jättefina siffror alltid. Så hörs vi i rutan igen. Tjingeling.